höra en historia om en man som var på driv. Han visste inte längre vad han ville med sitt liv. Och han kom till ett vägskäl och han stannade där. Och han tvekade länge. Han sa, vem vet vart vägarna bär. Då kom där en kvinna på väg in mot stan. Hon hade trasiga kläder och i handen höll hon ett barn. Och de gjorde sällskap och de gick hela dagen. De gick hela natten men aldrig nådde de stan. De kom till en trädgård som växte vild och stor. Och under träden låg ett hus. Han sa, här är det ingen som bor. De hade gått flera mil men här tog vägen slut. Och de stannade där för att vila ut. Och de blev kvar där som om de kommit hem till sist. Och de älskade sitt hus. Och de älskade sin trädgård. Och de älskade varann. Och hon födde flera barn. Och de höll fred som kvinna och man. Och det sägs att de bor kvar där än.